Alltså, är det bara jag som får hårbollar i halsen? Ja, Amanda. Vi tuggar gräs. Vi tuggar gräs. Vi tuggar gräs. Nej, vänta, jag måste ta bilden. Vänta, vänta. Jag ska bara... Okej. Kan jag skynda dig? Jag är jättemycket. Förlåt, Amanda. Vänta, jag måste bara få... Men på riktigt, jag vill börja äta. Vänta, annars sex. Jag är jättehungrig. Okej, Och, Nej, nu börjar det. Nej, vänta, det är bara nothing. Alltså, perfekt. Ja, bra. Okej. Någonting att äta. Någonting att dricka. Någonting att älska och att hålla kär. Vad ska vi ha för oss? Åh, kolla! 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 Okej, ja. Visste du att Halmstad hade den såhär högst uppmätta temperaturen igår? Till såhär 29,7 grader. Wow. Vet du, Halmstad är så... Ja. Halmstad är så... Intressant. Hur gör man? Du måste liksom typ svälja lite luft först och sen liksom... Alltså för lite kan du dra på. Det är bara... En, två, tre, fyra, fem och sex och... Amanda, klockan är 8.